Var Björke i Mälaren platsen för mötet mellan Nordens apostelanskar och den svenska kungen? Om inte, var döljer sig i så fall bakom de stora gravfälten, befästningarna och de rika fynden? Och vart kom då anskar? Länge har Mälarbirka ifrågasatts, och trots ett hätskt försvarat tolkningsmonopol har historiker och arkeologer inte kunnat bortse från att många bitar saknas på Björke. Och flera forskare har efterlyst en mer sansad debatt och krävt att Sveriges alla intressanta fornlämningsområden utforskas på lika villkor, utan förutfattade meningar. Birkafrågan har aktualiserats genom att docent Björn Ambrosiani fått 15 miljoner för att i sommar starta ett stort projekt på Björke, som trots att man kanske grävt och forskat här flitigare än någon annanstans i Sverige fortfarande har många frågor obesvarade. Vi ska strax återkomma till dessa. Men mot bakgrund av den omvälvande utvecklingen för svensk historieskrivning under 80-talet finns det anledning att stanna ett slag inför själva namnet Birka. Det finns en mångfald Birka, Bjärka platser i vårt land. Platser som har med handel och handelsrätt att göra. Bjärkarätten är en speciell lag gällande handel. Och birkarar var under medeltiden namnet på kringresande handelsmän. Och i vårt grannland Danmark gjordes tidigt en indelning i birkområden. Områden för rättsindelning. Själva ordet birk betyder ju björk och återfinns som sådant på flera språk. Men sambandet till handel anses mera höra ihop med barken än själva trädet. En förklaring anses vara att i brist på pergament nedtecknades lagar och bestämmelser på björknäver. En annan är att handelsvarorna förpackades i näver. Som en kuriositet i sammanhanget är det inte märkligt att när den stora nya sovjetstaten i vår tid inför sina tax-free-shoppar i hela det väldiga riket, det vill säga affärer där man bara får handla för utländsk valuta, ja då kallar man dem för beroska-butiker. Beroska, ja det betyder den lilla björken. Månne det var det gamla birka-begreppet som inspirerade. Ännu märkligare är birkanamnet om vi går bakåt i tiden. Här nere i Camonicadalen i norra Italien fanns redan under bronsålder en nordisk, kanske svensk enklav som hade monopol på den viktiga bärnstenshandeln. Denna lilla svenska koloni ägde bestånd i 1000 år och var den sista delen av egentliga Italien som införlivades i romarriket. Här finns världens största hällristningsområden med motiv som lika gärna kunde vara hämtade från Bohuslän. Och här finns bland alla spjut och sköldbärare en stiliserad björk med namnet Birk inhugget i klippan stavat på reto etruskiska. Birka är ingen unik geografisk plats. Birka är precis som Uppsala ett mångfaldsbegrepp. Att utesluta alla andra tänkbara birkaplatser till förmån för Mälarbjörke när det gäller anskars möte med svenske kung Björn, ja, det tillhör en förlegad enfald. Vi måste först när vi börjar vårt sökande, se var någonstans i vårt land det fanns förutsättningar för en kungamakt. Och sen, vilka arkeologiska eller andra indikationer det finns för att en sådan kungamakt verkligen har existerat. Och när det gäller just Birka och den första svenska statsbildningen, ja, då får vi bege oss till Danmark. Vid Illerup, i en mosse söder om Århus, avslutades under 80-talet vårt århundrades mest sensationella utgrävning i Norden.
Här återfanns lämningarna efter en stor krigarhär som kommit seglande österifrån men som misslyckats i sitt försök att erövra denna del av Jylland. Arkeologerna hittade fler romerska svärd än vad man hittills funnit i hela romarriket. Svärd med guldinläggningar, de yppersta vapen denna tid kände till. Det handlar om 200-talet efter Kristus. Spjut, knivar, sköldbucklor av rent guld och silver. Ja, vi kan prova att kika på svärdet här. Ja, det kan ni se, det är en figur inlagt i klingen här. Mm. Och den figur känner vi utmärkt ned från det romerska riket. Det är nämligen krigsguden Mars. Där står med hjälm och skjold och kappe över skuldrarna. De fornemste av krigarna som kom här till hövdingarna, där var det ett ganska speciellt utstyr som vi kan pröva att kika lite närmare på. Hvis vi nu tar ett fund fram här och kikar på det, så kan vi se att det består av ett enormt rikt materiale. Här har vi en hel skjoldbule. Nästan liksom det vi såg av bronze eller mässing. Här är den bara lavet av massiv sølv med guldbeläggning langs med kanten. Og det måste ha varit en rik man som ja, lavede den där. Dem har vi en 6-7 stykker av. Och den fornemste av dem är utstyret med inläggning i ädelsten här på kanten. Mm. Men trots sina förnäma vapen och all sin rikedom så hade angriparmakten förlorat. Och danskarna som vann hade på traditionellt germanskt vis offrat den slagne fiendens tillhörigheter till gudarna som tack för seger. Två gånger senare, under 400- och 500-talen, gjorde samma angripare om försöket men fick även då bita i gräset. Jörgen Ilker har kunnat fastställa, bland annat genom att kammarna var tillverkade av älghorn och var nitade på ett speciellt sätt, att denna angriparmakt, som inte kan beskrivas som något lokalt småkungarike, hörde hemma i västra Sverige. Redan före 200-talet talar den romerske historieskrivaren Tacitus om svenskarna som kända för sin sjöfararkonst och sitt järn. De gamla källorna beskriver också svenskarna som oerhört rika på guld. Hur hade svenskarna kommit över de fina romerska svärden? Det var inte genom strid. En teori har varit att man handlade med romarna, med hudar, kött och lädervaror. Men en annan teori som vinner allt mer stöd, inte minst efter amatörers upptäckter av en omfattande järnhantering i främst Västergötland. Ja, den teorin är att man handlade med järn. Det som Tacitus säger svenskarna var kända för. Man bytte halvfabrikat mot färdiga svärd. Spadämnen, yxämnen, svärdsämnen. Ja, arkeologerna har gjort många depåfynd i södra Sverige. Och ett av de finaste är det här från Skedby strax in till den berömda svenska offersjön, Skede Mosse på Öland. Var Öland månne tidigt en svensk utskeppningsväg? Ja, från denna tid, 400-500-talet, härrör de fantastiska guldfynden från Västergötland. Ett landskap som har långt mer än dubbelt så mycket guld som något annat, trots att arkeologiskt man satsat så lite eller inte alls. Hit samlas guldet. Och här finns också de berömda halskragarna, unika i sitt slag i världen. Halskragar som förenar Västergötland med just Öland. Det är den treringade från Olleberg nära Falköping. Se på de fina detaljerna, figurerna här. Och den femringade från Färjestaden på Öland. Och den sjuringade från Möne, norr om Ulricehamn, där vattenvägarna strålar samman. Viskan, Ätran, Nossan och Lidan. Tillsammans med fynden från Illerup talar det här guldet sitt tydliga språk. En
svensk centralmakt som kunde organisera en flotta och här på över 1000 man fanns redan de första århundradena efter Kristus, och tyngdpunkten fanns i Västergötland. Och där ägde den bestånd i ytterligare minst 100 år. Låg då Ansgars Birka i Västergötland? Ja, Adam av Bremen talar visserligen mycket om Skara, och det finns i landskapet flera Birka, Bjärka. Men ingen av de platserna kan göra anspråk på att ligga vid en vik av Baltiska havet, det vill säga Östersjön. Så vi får nog söka vidare efter Birka. Vi hamnar i Östergötland. Här finns nästa stora arkeologiska fynd som vittnar om en kungamakt. Den här vallen var en gång försedd med träpalisader och ingick i ett jättelikt försvarssystem strax väster om Söderköping. Fälten framför vallarna översvämmades avsiktligt, och passage var enbart möjlig på kontrollerade ställen. En anläggning som denna, med en bakre linje vid Tvärdala, 1 kilometer ytterligare åt väster, ja, det är inget verk av någon lokal småkung. Trafiken in till Östgötariket runt Roxen och Svartån kontrollerades effektivt vid Asplångens utlopp. Systemet är bristfälligt undersökt, men har av arkeologerna tidsbestämts till 600-talet. Götavirkevallen, som den kom att kallas, är 100 år äldre än den mer berömda Danavirke på Jylland. Vid Stegeborg, öster om Söderköping, kommer så nästa stora indikation på en centralmakt. Själva fästningen hade sin storhetsperiod på 1600-talet. Det är inte den vi ska titta på, utan dess strategiska läge. Och under vattnet finns lämningar efter någon som mycket tidigt också insett denna lilla holmes betydelse. Det handlar om slätbakeninloppet och återigen om kontroll av trafiken. Stegeborgsprojektet, ett antal entusiaster, bland andra experter, även de på undervattensarkeologi, har med små medel avslöjat en försvarsanläggning av lika stora mått som Götavirkevallen. Under vattnet finns rader av hålar, pålspärrar. Ja, man räknar i femsiffriga, kanske sexsiffriga tal. Det är spetsade pålar strax under och i vattenlinjen som omöjliggjorde passage genom sundet på andra ställen än där man ville ha det. Och stockarna är samtida med Ansgars Birka. Linköpings stift, Sveriges i särklass rikaste och mäktigaste, hette tidigare Birka stift. I skärgården utanför Stegeborg finns inte mindre än ett 20-tal Birka-namn. Birka som har med handel och handelsrätt att göra. Indikerar de många Birka-namnen uppankringsholmar där Bjärköarätten gällde och där handelsmännen alltså var skyddade från plundring. Ja, Söderköping är en av Sveriges äldsta städer och var ursprungligen en gammal handelsplats. Strax intill ligger fortfarande Bjärka gård med anor från den första kristna tiden. Uppgiften om spärrar i vattnet som Adam av Bremen talar om, det rör sig om en sträcka på 100 stadier, det vill säga 18 kilometer. Ja, det avståndet, det stämmer exakt mellan Stegeborg och Söderköping. Men ändå, det arkeologiska materialet, det stämmer inte riktigt i Söderköping. Må hända man ännu inte har hittat den rätta platsen. Men att Östgötariket fanns som ett starkt kungarike redan på Ansgars tid, det är helt klart. I Östergötland
finns också fler Birka-alternativ. Vi nämnde Birka-Vreta kloster i förra programmet och ett annat i Bjärka-Säby vid Stångåns vattensystem. Men alla hypoteser till trots, i Östergötland har inga arkeologiska fynd kommit fram som motsvarar fynden från Mälarbjörke. Fynd som man också kan förvänta sig från Anskars tid. Finns det något ytterligare hittills förbesett alternativ i någon annan del av Sverige? Ja, det gör det. Och vi ska strax återkomma till det alternativet. Men först tillbaka till Mälarbjörke. Vad hoppas Björn Ambrosiani uppnå med sina kommande utgrävningar? Och hur ser han på debatten? Det är ett spännande projekt. Och det är ett arkeologiskt material som saknar motstycke. Hur ska du använda de här 15 miljonerna? Ja, framförallt så är det ju då svarta jordsproblematiken, att få tag på stadsplan, tomtplan, kunskap om stratigrafin, lagerföljderna, dateringen i de här delarna av svarta jorden. Samtidigt måste man komma ihåg att vi hinner knappast med mer än en mycket liten del av ytan på den här tiden. Vilken tid är det ni talar om? Ja, det är ett femårsprojekt som ska gå från nästa sommar kan man säga och 5 år framöver. Detta är väl det största projektet som någonsin har dragits igång? Samtidigt Hjalmar Stolpe som gjorde 1800-talsgrävningarna där, han grävde ju faktiskt 2500 kvadratmeter i svarta jorden och han grävde 1100 gravar. Till de ytorna kommer vi aldrig upp. Men ändå så är det, trots Stolpes grävningar, och det är ganska länge sedan, så är det ett stort antal frågor som fortfarande är obesvarade. Vilka tycker du är de mest angelägna att få svar på? Ja, det vi vet någonting om är ju egentligen gravarna, gravfälten. Det vi inte vet någonting om, det är själva bebyggelsen. Han grävde alltså ett antal schakt i svarta jorden, men dokumentationen för den delen har inte alls den kvalitet som hans senare gravdokumentation har. Och därför är det viktigt att få upp inte bara ett litet hål utan att få en någorlunda stor yta så att man kan se tomtplan, stadsplan, bebyggelsestruktur, huskonstruktioner etc. Är nu Mälarbjörke the one and only Birka? Eller kan du tänka dig att det finns andra Birkaplatser, och kan du tänka dig i så fall att Anskar kanske kom till någon annan? Ja, då har man ju två källtyper. Dels de historiska krönikerna, dels det arkeologiska materialet. Tittar man på för det första det arkeologiska materialet, så finns det egentligen bara en plats i norra Östersjöområdet som har tillräckligt mycket gravar och boplatslager från att det kan representera ett samhälle större än 20 individer. Hur är det med Bjärka-Säby? I Bjärka-Säby i Östergötland? Där finns inte, vad jag vet, ett enda fynd eller ett enda material. Det gjordes ju ganska stora utredningar på 20-talet kring Bjärka-Säby. Och det är inte fornlämningar det som syns i terrängen? Ja, det mesta vad vi vet där har jag förstått rör sig om... det är möjligt att det finns ett par små gravfält. Men det finns definitivt mycket mer odlingsrösen än gravfält i områdena. Vad säger du då om Birka-Söderköping? Söderköping är uppenbarligen en tidig stadsbildning där man nu börjar få fynd från 1000-talet och framåt. Man har ju redan vid inloppet till Stegeborg pålspärrar i en omfattning som är utan motsvarighet i Norden. Och de dateringar som är gjorda där är ju samtida med Anskars Birka. Ja, samtidigt så har du pålspärrar överallt i alla de här inloppen efter hela den svenska kusten.
Och så fort man hittar en pålsperr så behöver det ju inte nödvändigtvis vara ett birka bakom den. Björn Ambrosiani ser inte övriga birka-alternativ på samma nivå som sitt mälarbjörke. Och naturligtvis är det mot bakgrund av de rika fynden. Men kanske bortser han då från det som inte stämmer och vad just fynden utvisar. De rika gravarna grävde stolpe fram innanför den befästa staden. Ja, kammargravarna, där den döde låg med vapen, smycken, till och med hästar, återfanns uppe på Borgkullen. På hemlanden, utanför vallen, är de döda begravda efter tidens traditionella nordiska gravskick. Brandgravar med den dödes aska och några enkla gravgåvor. Kammargravskicket har vad man känner till närmast sin motsvarighet på kontinenten. Och fynden vittnar också om sådana kontakter. Friser, franker, kasarer och många andra. Mälarbjörke var en internationell mötesplats. Men de starka befästningarna för närmast tanken till senare tiders kolonialmakter. Var det så att Mälarbjörke var utländska herrars bas, kanske mera för plundring och piratverksamhet än laglig byteshandel? Ja, kommande grävningar kan kanske ge svaret. Vi vet ju att kungamakten inte hade något inflytande över Mälarlandskapen förrän på mitten av 1200-talet. Och då kan man fråga sig om Götalandskungarna gjorde inbrytningsförsök redan på Anskars tid. Hade det varit en lokal Mälardalskung så hade han ju knappast behövt befästa sig så starkt mot sina egna, kan man tycka. Men hur uppstod det som vi kallar Mälarbirka, och när var det? Jag har ju då under flera år systematiskt sökt efter en äldre bosättning på Björke, en bosättning som föregår Birka, och under de senaste åren så har jag alltså hittat en sån här plats som ligger då vid Stadsvallen och där vi nu har grävt under ett par säsonger. Och det här kulturlagret, eller det här brandlagret, det skiljer sig markant från det lager som finns på 800- och 900-tal. Och det här lagret, det kan jag då datera till 700-tal. Början eller slutet? Ja, det är ju daterat med hjälp av absoluta dateringsmetoder, och där är det ganska stor spännvidd på dem, så att jag kan inte säga något närmare än 700-tal. Ja, mitten omkring 700 någonting. Ja. I varje fall före det traditionella Birka. Ja, som är 800- och 900-tal. Och det som styrker det här materialet är ju bland annat då några fynd som vi har paralleller då till 700-talsmaterialet. Men Lena, om jag får bara förtydliga, för brandlager, det är ju sånt man talar om när det gäller traditionella vikingagravar. Detta lager du har grävt fram, det är inte från någon likbränning? Nej, utan det är alltså en bebyggelse som har brunnit ner. Det är ett ganska tunt, sotbemängt lager där det finns inslag av stora kolbitar. Och det är på de kolbitarna jag har kunnat datera det. Och sen kommer direkt på det, det rika Birka? Nej, utan det är alltså klart stratigrafiskt åtskilt med ett lager sand emellan. Vad innebär det? Ja, att man har städat kanske. Att man har strött någonting över och gjort en markering innan man har börjat någonting igen. Så de som upplevde den här branden, antingen nu var en blixten som slog ner eller det var en anlagd brand, de försökte städa efter sig, eller försökte de utplåna spåren efter en katastrof? Ja, det kan man fråga sig. Det kan jag inte svara på. Man har i alla fall gjort ytan mer tillgänglig för en ny bebyggelse. Lenas upptäckt är synnerligen intressant. Under brandlagret skiljer sig inte fynden från det man kan göra i Björkös omgivning från motsvarande tid. Man kan undra vad det var för slags innovation som gjorde det möjligt för de
enkla fiskarbönderna att skapa denna rika handelsplats. Eller om det istället var en invasion och medföljande ockupation som några utsocknes kommande gjorde. Sannolikt då icke folk från Mälardalen. Detta och andra frågor är sådana som Lena Holmqvist och Olausson och andra kommer att studera vidare. Men hennes hittillsvarande grävningar har ju också bekräftat den informationsbit som stämmer sämst med Björke som anskars Birka. Handelsplatsen här upphör på 900-talet och har legat öde i 100 år när Adam av Bremen år 1070 skriver om ett fortfarande existerande Birka. Fanns det något sådant? Ja, det finns en man som påstår det och ni ska strax få träffa honom. Vi ska bege oss söderut till ytterligare en annan av forskningen bortglömd del av Sverige. Detta är Småland. Här ligger många vikingatida gravfält och väntar på att bli utforskade och satta i sitt sammanhang. Konna och de här runt Skatelöv till exempel. Och Inglinge hög med sin märkliga klotsten med mönster som nu snabbt vittrar sönder. Samband över Vättern mellan Väster- och Östergötland är tidigt uppenbara för de flesta. Men i det välden som Götalands kungarna kontrollerade så måste nog också Smålanden räknas in. Det förefaller som om en triangel mellan Skara, Linköping och Växjö utgör den del från vilken nuvarande Sverige växer fram. Och kyrkans roll var i detta sammanhang mycket framstående. Växjö blev den helige Sigfrids stift. Han som fullföljde Anskars mission på 1000-talet. Kanske hade den domkyrkan lika gärna kunnat hamna i Rydaholm, vars kyrka har tidig utsmyckning med nästan vikingatida motiv eller mönster. Ja, ser vi sedan på en karta över 1100-talskyrkornas utbredning så framstår ett faktum mycket klart. Det enda ställe de svenska kyrkorna når fram till kusten är en kort sträcka i skydd av Öland. Medan gotlänningarna har haft en egen historia och sedan förhandlar med den svenska kungen om uppgående i det svenska riket varefter Gotland införlivas i Linköpings stift, så förefaller det som om Ölands historia sammanfaller med den svenska och utgjort en mycket väsentlig del av riket. Och när Östersjön på 1000-talet och 1100-talet allt mer blir ett danskt och vändiskt innanhav, så har fortfarande den svenska kungen kontroll av Öland. Är det här vi ska söka efter Anskars Birka? Alltså själva Anskars Birka är det ju ingen geografi i och för sig. Annat vi vet att det ska finnas en borg. Där ska existera en handelsplats och där ska vara en tingsplats. Men senare när vi kommer fram till Adam av Bremens tid, där får vi fler geografiska uppgifter. Bland annat vet vi att Birka ligger mitt emot Jomne, alltså Jomsborg, det som är Vineta på polkusten, och mitt emot Kurland. Och de platser ska stämma, för det står rätt precis. Vad är det mera man känner till om Birka? Man vet att man kan spärra av ett sund. Och det vill säga att man ska hitta en plats med ett smalt sund, som det, var det går att spärra av. Dessutom är det en hamn i Birka, och denna hamn vetter mot norr. Det innebär att det är många platser i inlandet där det inte riktigt stämmer då. Mm. Jag vill säga i stort sett alla platser som tidigare har varit framsatt som platsen för Birka kan uteslutas.
därför antingen stämmer inte det ena eller också stämmer inte det andra. Sen finns det ju också reseskildringar hur lång tid det tar att segla från olika platser till Birka och hur lång tid det tar att gå till fots. Mm. Hur förhåller det sig med det? Och det kan vara lite svårt att bedöma dessa uppgifter. Jag tror något som är mycket viktigare det är att man skriver, Adam af Bremen skriver ju klart att Birka är i Götaland. Och Götaland med lika långt till Jomsborg och till Kurland, då är vi ju vid Östersjökusten. Kan du berätta var vi är någonstans? Mm. Ja, det är så skojigt. Det var faktiskt en dansk historiker, Anders Sørensen Wedel, som på 1500-talet blev satt till att skriva en historieskrivning. Han blev satt från jobbet, därför det tog för lång tid. Man hade inte tänkt att historien skulle ta så lång tid att skriva. Men något han hann med var att kasta fram idén om att Birka låg i närheten av Borgholm på Öland. Och han använde sin logik, läste vad det var skrivet, vilka källor det var, och kommer fram till Jomsborg ligger där, Kurland ligger där, Östersjön där, Öland hör med till Götalandene. Det är den del av Götalandene som är de små länderna som blir till Småland sen. Det är så mycket där stämmer, där det smala sundt som man kan spära av. Men konstigt nog sen dess är det ingen som har arbetat med detta. Och faktiskt nu befinner vi oss någonstans emellan Borgholm och Köping, Köpingsvik, här på Norröland. Och Köpingsvik, där är en hamn som vetter mot norr. Hela sundet går att spärra av. Det är en spärring, Adam af Bremen beskriver att det är en spärring tvärs över sundet på 18 kilometer. Och där var det 18 kilometer tvärs över sundet lite norr om oss här. Det är fullt med markeringar på sjökartet med att det ligger sten i vattnet, men det är farligt att segla igenom. Och det är ett ortsnamn mitt ute i Kalmarsund här som heter Dämman. Tyder på att det har varit en dämning. Så sådan stämmer. Dessutom är det mängder med fornlämningar. 1970 var Sören Nanke Krog utgrävningsledare i Köpingsvik. Det var i samband med byggandet av Ölandsbron som vägen skulle breddas, och det är i stort sett från dessa grävningar alla fynd kommer. I mängd går de naturligtvis inte att jämföra med fynden från Mälarbjörke, men väl i kvalitet. Och det var något man tidigt upptäckte, och därför på utställningen i Borgholm kallade man Köpingsvik för Ölands Birka. Här finns förstås mynt, det tyska, arabiska och flera andra. Här finns smycken, spännen och silverskatter samt allehanda vardagsföremål. Betsel, verktyg, kammar. Men de finaste fynden har förts till Stockholm. Bland dem den här spiran, kungaspiran skulle man kunna säga, för den är så unik, och vi ska återkomma till den. Och dessa hängsmycken i silver till exempel. Ja, Ulf-Erik Hagberg är chef för Statens historiska museum, och han är den svenska forskare som kanske har grävt och vet mera om Öland än de flesta andra. Vi har både hedniska och kristna gravar i Köpingsvik, det är helt klart. Och vi har väl såna här på övergångstiden, alltså skelettgravar som har ett slags kristet inflytande, det är nog helt klart. Köpingsvik var alltså en fungerande handelsplats på Adam af Bremens tid. Ja, det var det. Hur länge hade den då fungerat? Ja, ett par hundra år då, säkert. Så Köpingsvik som handelsplats, det går tillbaka ända till Ansgars dagar? Ja, det är före Ansgar faktiskt. Sent 700-tal får vi nog räkna med det första. I själva samhället Köpingsvik märks inte så mycket av de gamla aktiviteterna. Tingshögen,
med sin imponerande runsten ligger strax intill kyrkan. Och så finns det några stenar i rad vid lekplatsen. De enda som återstår av det som en gång kan ha varit en stadsmur. I en vägkorsning finns en skeppsättning. Men i övrigt är inget i ögonen fallande gammalt, allra minst kyrkan. Mm. Jo, men den är, det har byggt kyrka efter kyrka även i historisk tid. Och sen är det ju alla de runstensfragment vi har som visar hen på en kyrka från 1000-talet som har legat under 1100-talskyrkan. Så det är en gammal tradition. Har man inte grävt då och undersökt kyrkan när man har byggt om dem? Nej, nej. Ingenting. Och därför vet vi inte om det ligger en eller två eller tre kyrkor under den, hur många det är. Det vi vet är att den äldsta kyrka vi med säkerhet känner till, den är från 1100-talet. Början av 1100-talet, 1120-talet. Och när den blev byggt, då var den anlagt att bli 42 meter lång. Och det var mer än domkyrkan i Lund från 1080-talet som var 35 meter lång. Och mycket tyder på att man här aspirerade till att bygga Sveriges ärkebispesäte. Med så stor en kyrka var det stora ambitioner i detta. I någon anteckning så står det att Linköpings stift, som ju var förnämare än ärkestiftet, och Linköpingsbiskopens ställning i de gamla landskapslagarna överträffar ju vida ärkebiskopens ställning. Ja, i en gammal anteckning där har jag sett att Linköpings stift tidigare kallades Birka stift. Tyder inte det på att trots allt Birka har legat i Östergötland? Det har varit en del diskussion om detta, men det där är i biskopslängden från Linköping, där ska vi ända fram till 1500-talet för att det står någonting om att bisparna i Birka blir kopplat på Linköping-bisparna. Däremot har vi från 1100-talet en berättning från Tyskland, hvor man följer ganska noggrant med Birkas historia. Där skrivs det. Nere på 1100-talet vet man inte, kanske på slutet av detta sekel. Där skriver man att Birka blev förstört och flyttat till Linköping. Det vill säga att Birka låg definitivt inte i Linköping, det låg på någon annan plats. Det blev förstört och därefter flyttat till Linköping. Tar man däremot en lite äldre källa, ett manuskript som finns i Firenze, från 1120, det vill säga exakt samtidigt med att man börjar bygga den stora kyrka här i Köping. Då beskrivs det att det är domkyrkor både i Ljunga och i Köping, Kauping. Kauping är Köping. Någon har ville göra detta till att det var Ljunga Kauping. Och det, Ljunga då, var och det? Det därmed blev att det därmed var Linköping. Men der står tydligt skiljetecken mellan Ljunga och Kauping, så det är två olika domkyrkeplatser. Och Ljunga, det må vara den plats som heter Ljung, i närheten av Ljungsbro, som ligger vid Vreta, ganska nära vid Linköping. I Vreta blev det byggt kyrka på 1120-30-talet, och först efter den tid blev det byggt domkyrka i Linköping. Så det vill säga att det rör sig om Ljunga vid Vreta, mens Kauping, det är Köpings kyrka här på Öland. Och det stämmer ganska väl med att man byggde så stor en kyrka, att man byggde en domkyrka. Kombinerar vi nu detta med att kort efter, då förstörs kyrkemiljöet här, man fortsätter med kyrkebygget, men alla gravkisterna runt om på 1000-talet, de blir slått sönder, krossat totalt, och stumparna, bitarna av dem blir murat in i kyrkeväggarna. Möjligen blir en bit transporterad till Linköping, där i alla fall en bit av en sån kista i grundmuren till Linköpings domkyrka. Kanske den är hämtat här. Därefter hör vi för första gången om att Linköping existerar, det vill säga att Ljunga och Köping blir slått ihop. Man lägger Öland under Linköping. Och på slutet av 1100-talet,
då vet vi klart 1178, då härskar Linköpingsbispen över Öland och han bygger ett hus för sina kyrkliga folk ganska nära vid Köpingsvik, ganska nära vid Köpings kyrka. Och i närheten av var han bygger detta hus har man hittat en stor skatt som ölänningen har grävt ner i början av 1100-talet, sannolikt när hela det kyrkliga miljö här blev förstört. Gå till byskatten, fyllt med mynt, och ett av de finaste relikve krucifixer som någonsin har hittat i Norden och som någonsin har gjort i Norden. Det är nämligen fabrikerat här i Ringerik eller Urnes stil, slutet av 1000-talet, från den tid när Adam av Bremen skriver om Birka. Allt det du nu säger, Sören, det skulle alltså tyda på att här fanns en kontinuitet, en handelsplats som var i bruk 800-tal, 900-tal, 1000-tal, ja, till slutet på 1100-talet. Är detta då Ansgars Birka? Var detta sätet för den svenska kungen? Det med Ansgars Birka, där må vi ju bygga på att det arkeologiska konstateras en kontinuitet. Jag är övertygad om att det är Adam av Bremens Birka. I och med att det inte är något avbrott i bebyggelsen här, får vi anse att det även är Ansgars Birka. En annan sak är det dokument jag talade om, den beskrivning av Ansgars liv som blev gett ut i Tyskland på 1100-talet, hvor man skriver att Birka flyttes till Linköping. Det är ju den flyttning som är med Kauping där går till Ljunga, så det blir Ljunga Kauping. Att i och med man talar om detta i samband med Ansgar, då må det tolkas som att man anser att det är samma sak som Ansgars Birka. Det vill säga att man inte har flyttat på den plats utan en enda gång, nämligen på 1100-talet. Och kongens säte här, där vet vi i alla fall i medeltid satt kongen på Borgholms slott, ganska få kilometer söder om oss här, söder om Köping. Det är var ju ett kongen fortfarande har sitt sommarresidens, så liten. Men Borgholms slott, det var ju där att Anders Sørensen Wedel ville lägga Birka. Han får nok rätt. Det har faktiskt under de senare åren grevt vill vid Borgholms slott. Och det står klart att det är bebyggelse som är äldre än medeltid. Om det låg ett slott äldre än medeltid kan man ju inte säga, men i alla fall där är en kontinuitet i mänsklig aktivitet på denna plats redan från vikingatid. Ölands betydelse och storhet sträcker sig långt bakåt i tiden, och vart man som besökare än far på ön möter man fornlämningarna. Gravfälten ligger tätt såväl längs den västra som den östra kustvägen. Domarringar, skeppssättningar, resta stenar, gravkullar, treuddar, det vill säga en grav i triangelform, typisk svensk, och så runstenar. Och bland dem den unika Karlevi-stenen. Unik därför att den även har en inskrift på latin i samma bokstäver som återfinns i Bremen på biskopen Unnis grav från 900-talet. Märkligt nog är just denna del av Karlevi-stenens underslagen som om man velat utplåna spåren efter den tyska missionen. För genomsnittsbesökaren till Öland är nog Eketorps borg mest känd. Den är nu rekonstruerad och var en gång betydelsefull från folkvandringstid fram till medeltiden. Mera okänd är Gråborg, men inte mindre imponerande. Den omspänner samma tid och är en jätteanläggning som för tankarna till den mer berömda borgen Fyrkatt på Jylland i Danmark. Den har grävts ut. Och strax intill här i Danmark har forskarna
återuppbyggt ett hus från vikingatiden. Och detta mäktiga långhus i ek med sin karaktäristiska krumma takrygg leder oss tillbaka till Köpingsvik. Titta här på toppen av spiran. Ser ni? Är det kanske en liten modell av en kungabyggnad? Knappast någon enkel bostad för vanligt folk. I höstas gjorde man strax norr om Köpingsvik en märklig upptäckt. I ett grustag skrapades fram resterna av en vikingatida bosättning där de svarta stolphålen indikerar resterna efter byggnader med rejäla yttermått. Öland väntar på forskning och på att bli satt i sitt rätta sammanhang. För alla som besökt Öland framstår det klart att den östra kusten är stenig och otillgänglig medan den västra erbjuder vida bättre hamnar. Även om seglare vet att man måste hela tiden läsa sjökortet, inte minst vid passage under Ölandsbron. Många är de fartyg som blivit till vrak för att de inte hittat rätt. På ostkusten finns det inte så många hamnar, egentligen bara en, men den är desto mer intressant. Idag heter den Kapelludden efter ett kapell som ligger i ruiner. Men en gång kallades den Sikhamn. Hit återbördades den heliga Birgitta till Sverige. Sik är ju samma förstavelse som de äldsta stavningarna av Sigtuna, alltså med K eller C. Och Birka låg enligt källorna inte långt, vare sig från Sigtuna eller Uppsala. Silverkrucifixet här, ett av de finaste i Sverige, är funnet nära biskopsgården mellan Sikhamn och Köpingsvik. Länkar silverskatterna från Öland den svenska historien samman. Ja, endast några mil mot norr ligger ett Uppsala på Öland. Och inte långt från denna plats finns Källa socken med den brunn som förmodligen en gång gav socknen dess namn. En brunn som inte konstruerades på 1600-talet för att få historien att stämma. Och i höjd med Dämmans avspärrning över Kalmarsund, ja, där ligger Föra med sina husvallar som en förlängning av denna försvarslinje. Är detta de rätta fyrhusvallarna där Erik Segersäll kämpade med Styrbjörn Starke? Och hur förhåller det sig med slaget vid Helgeå? Slaget vid Helgeå, man brukar säga Helgeå med i. Men den äldste källa, det är en skäl som heter Ottar. Han skriver Åen den Helga med A. Och den går ut i Östersjön, längst framme i Skåne, nästan vid Blekingekusten. Och där beskrivs efter detta slag att de seglade österut efter slaget. Det passar till Helga. Vilka seglade österut? Det gjorde Norges kung Olav och Sveriges kung Arnon Jakob. Och de lade sig in i en hamn på Blekingekusten efter att ha seglat österut. Det står ganska klart där. Det passar på Helga. Då var det att kongen, svenska kongens män blev rädd för att danska kongen skulle komma efter dem. Så där beskrivs de seglade hem på en natt. Hem. De har aldrig kommit längre än till Kalmarsund på en natt. Så hem, det var här. Och därefter, då beskrives att Olav inte vågar att segla genom Danmark när han ska tillbaka. Så han seglar österut långs Blekingekusten. Olav den helige alltså? Ja, just det. Och han seglar till Sveakongens välde. Och Sveakongens välde, var det? Det här. Därför han lägger upp sina skepp i Sveakongens välde och går hem, rider hem här på Kalmar. Och den berättning om slaget vid Helgeå och lokaliseringen av detta, det styrker klart allt det annat att Sveakongens välde, det var
i närheten av Köpingsvik, det var här vid Kalmarsund, det var sannolikt så att kungen satt på, där var Borgholms slott finns idag. Vilken väg red han då? Han red upp genom Götalandet och sen genom Viken, Bohuslän, upp till Norge. Den norske Olav Haraldsson, han som sen blev Olav den Helige, fick alltså fly hem till Norge. Och den svenske kungen, Anund Jakob då, ja, han var ju fortfarande utsatt för Knut den Stores attacker. Och kanske var det så att avspärrningen, ni minns, den vid Dämman, den på 100 stadier, den kanske inte höll. 100 stadier, 18 kilometer. Ja, det är för övrigt 18 kilometer från Dämman till Köpingsvik, så det är kanske så man ska räkna. Hur som helst, efter Anund Jakob och senare upp i århundradena så tar Kalmar över Köpingsviks betydelse. Kanske just för att kungen därifrån lättare kunde dra sig in i landet. Och då är det just det här triangelbenet mellan Växjö och Skara som aktualiserats. Det var ju enligt Nanke Krog flyktvägen för Olav Haraldsson till Norge. Den går genom en bortglömd del av Sverige idag. Men ändå så syns delar av den här gamla trafiken fortfarande tydligt. När Olav Haraldsson lämnat Småland så kom han till det som ännu heter Redvägs härad i Västgötland i trakten av Ulricehamn. Redvägen, ridvägen. Här vid Timmele syns hålvägarna där vandrades fötter och hästars hovar ätit sig ner till djupa diken. Här knyts också vägar och historien samman. Den här bygden, skogsbygd och bortglömd, ja, den var en gång betydelsefull. Man kan på kartan dra en cirkel och förstå varför. Låt oss kalla den Mönecirkeln efter guldhalskragen. Och man ser att det enbart är kilometer mellan de viktiga vattenvägarna. Viskan, Ätran, Lidan och Nossan. Och här är det bara kilometer till Eriksberg, den erikska ättens stamkyrka. Och likadant i förhållandet till Vädersholm, Stureättens stamgods som sover sin Törnrosasömn. Och så finns det här märkliga samband, tidigare icke uppmärksammade, både till Köpingsvik och Mälarbjörke. På kyrkogården i Hällstad finns den kanske finaste av tidiga svenska stormansgravar. Denna grav är väl uppmärksammad av konstvetare. Men gravfältet här, strax norr om gården Hov i Hällstad, är helt bortglömt. En gång var det mycket större. Genom plundring och bortodling har många gravar försvunnit. 1932 skulle vägen breddas och då grävdes 8 gravar ut. Fynden är rent häpnadsväckande. Det handlar om kammargravar, samma som på Björke i Mälaren, där den döde begravts tillsammans med sina hästar. Forskare har letat efter dessa gravar i utlandet och så finns de i vårt eget land. Jämför man fynden med det från Mälarbjörke kan likheten inte bli större. Stigbyglar, betsel, sköldbucklor, ja, de förefaller gjorda av samma smed rent av. Och denna lilla detalj leder från kungaätternas Mönebygd över Öland till Mälarbjörke. Hängsmycken i silver. Dessa från Hov i Hällstad, i dåligt skick, som alla fynden från Hällstad, de har legat glömda i källaren på Historiska museet. Här, Köpingsvik på Öland. Och så Mälarbjörke. Vad de så kallade utländska herrarna, de som tog makten på Mälarbjörke, stormän från Västgötland, som inte ville ingå i statsbildandet, som bröt med kungamakten, och som blir de pirater Adam av Bremen varnade för. Sådana som i det längsta försökte stå emot det svenska riket.
det som vi nu vet inte växte fram från Mälardalen. Ja, frågan är om det växte fram från Västergötland. Historikerna omhuldar numera tanken att Västergötland var danskt. Alltså i verkligheten vet vi ingenting om någon dansk kung som regerade Sverige annat än vi kan gissa att Knut den store gjorde i en kort period efter slaget vid Helgeå. Magnus var visserligen dansk, men han regerade i Sverige men Sverige var ett självständigt rike. Däremot de svenska kungar, där vet vi att Olav kom här och erobrade Danmark med vapen i hand. Vilken Olav, när var detta? Det var kring 900, kanske ganska kort innan 900. Och efter honom kom Gyrt, så kom Knypa, så kom Sigtrygg. Alltså fyra generationer av svenska kungar. Men en ganska kort period, ska vi säga kort före 900 till 930-talet. Där vi står nu i Limfjorden, här ser du samband med Sverige. Mm. Jo, alltså... Den grav jag står vid här på Lindholm Höge, det är ju en typisk svensk grav. Det är en träut, den hör inte till de normala danska vikingagrave. Det är typisk i hela Sverige och vi tjänar dem. Det här ser ju faktiskt ut som ett västsvensk gravfält. Kanske det har varit svensk inflytande tidigare. Vi vet redan kring 200. Var der vestsvensker, som invaderede Jylland, og visligen blev de slaget, og deres vapen blev kastet i mosen ved Illerup. Men det tolkes af faktisk alle danske arkeologer og historikere, som at det var geterne, altså svenskerne, som danskerne kommer af svigernes rot. Det var, det, ja, det var de, som då koloniserede Danmark, og derfor er dansker og vestsvensker eller og jøderne i slægt med varen, og derfor er der et vist samband som flyter frem og tilbage. Det finns många samband att klara ut. Denna medaljong är det första porträttet som finns av Erik den Helige, han som stupade vid Uppsala i strid mot danske prins Magnus. Den är sent 1100-tal. Han stupade 1160. Då hette Uppsala i Uppland fortfarande Aros. 1859 fick bonden Karlström 5 riksdaler i inlösen för medaljongen. Den är hittad i Persnäs socken på Öland, några kilometer från den öländska Uppsalaplatsen, i vars närhet också Karlström bodde. Omskrivningen av den svenska historien kommer att fortsätta under 90-talet. Fragmenten från kyrkan i Köpingsvik kommer kanske då på rätt plats i det stora pusslet, där alla bitar är lika viktiga och alla delar och landskap i vårt land, inte bara de som har nämnts i det här programmet, måste utforskas på lika villkor. En ny generation forskare har börjat ta över. En generation som insett värdet att utan prestige arbeta hand i hand med amatörer. Och kanske kan vi, svenska folket, hoppas på en sannare svensk historia än den vi släpat på sedan stormaktstiden.